Hej på er mina hundvänner! Jag har varit borta i helgen och haft helgkurs på annan ort. Och när man kommer hem så är man liksom så sugen att få träna med sina egna hundar. Och milt uttryck som är de också ganska taggade på att träna. Så jag tänkte att jag kan väl filma lite vad vi tränar och så får du hänga på liksom. Och kanske få något tips eller sådär. Vi ser väl. Kolla in. Stanna. Bra. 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 Bra! Duktig pojke! Bra! Oi! Bra, bra, bra! Oj, så bra! Oj, vad du tappar! Bra! Jo, duktig! Bra! Vad var det? Oj, kolla där. Wow.
Det, nu är det något annat. Skål! Här ska vi nå så. Bra! Kolla här då! Wow! Det där va? Kolla! Bra! Snyggt! Bra! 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 Bra. Bra, snyggt en likadan. Bra. Nos. Bra, duktig. Bra. Bra. Men bra. Vad var det? Ja, titta, vad har vi här? Mums! Mums vill ju pappa. Oj, så gott. Bra, Benji! Bra! Duktig! Bra! Varså. Bra! Kolla. Wow, va? Bra, du hittade den. Bra. Bra, duktig Benji! Bra! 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 Snyggt! Bra! Oj, oj, oj! Var får den där då? Gissa! Alltid har de längst in här.
Anja? Bra! Runda. Runda. Hit. Bra. Kom. Stanna. Puff. Bra. Puff. Bra. Puff. Bra. Puff. Bra. Puff. Bra! Här är jag en också, va? Kan man tänka sig. Bra! Bra! Duktig! Bra! Alltså, duktig! Bra! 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 Stanna! Sida! Ja, duktig ska! Sida! Sida! Bra! Sida! Sida! Bra, duktig! Var det så bra?